Säkerhetspolisen har höjt terrorhotsnivån från 3 till 4 idag. Men här på Drottninggatan i Stockholm så är det ändå mycket folk i rörelse. Det pågår Stockholms kulturfestival alldeles bredvid. Så vi tänkte höra hur folk känner kring det här. Ja, vi tänkte en extra tanke när vi åkte hit idag och pratade med våra föräldrar. Och vi sa att vi skulle försöka hålla oss borta från de största folkmassorna, men att det var okej ändå. Mycket oroliga. Det är inte samma Sverige sen när vi kom. Det är lite läskigt att gå runt liksom. Man blir nojig över ryggsäckar och sånt. Det har hänt förut och jag litar ändå på att underrättelsetjänsten vet vad de håller på med och håller oss säkra, så känner mig inte särskilt orolig alls. Ja, vi pratar lite om det på vägen hit, det är ju förstås. Man blir lite orolig, klart att det, men det har ju varit på gång ett tag. Det kan vara på vissa platser där det är mycket folk. Som tidigare vi har aldrig tänkt så, men nu man har såna tankar. Påverkar det ditt liv på något sätt? Kommer du göra någonting annorlunda? Nej, jag tror jag kommer gå min dag som alla andra dagar. Det enda sättet som jag tror så här, att terrorism vinner är för att man är rädd för att göra det man gör till vardags. Och då, det är fruktan som de sprider. Om man inte är rädd, då kan man vara dumdristig, eller så kan det vara så att man bara fortsätter sitt liv och då har ingen effekt på en. Nej, inte riktigt. Det är väl bara att man har tanken och att ha koll liksom. Och som de har gått ut med, att inte kanske ha hörlurar på sig. Så man reagerar om något händer. Det är mest att undvika stora sammankomster igår, fast även åka in, men då vara mer försiktig. Om det känns lite obekvämt i någon större folkmassa så kommer vi nog att byta plats. Just nu känns det helt okej. Ja, det är kanske lite läbbigt, men det verkar som vi har under kontroll. Vi håller koll på vår omgivning. Ja, det är mycket poliser här också, så... Ja, det är ju bra. Men är ni på väg nu då? Är ni på väg till kulturfestivalen? Ja, för att vara på kulturfestivalen, ja. Och där känner ni er ändå ganska trygga, eller? Vi får väl se, det hoppas vi ju. Det är tanken.